Då kör vi! Jag ska bestämma A så att linjen även går genom punkten på A axeln där X är lika med 3 subtraherat med A. Så då skriver jag så här då att på X-axeln är Y lika med 0. Så punkten då blir X-värdet. 3 minus a och y-värdet är 0, sådär. Och Jag får att k-värdet är lika med förändring i y-värde genom förändring i x-värde lika med och så får jag y2 minus y1 x2 minus x1 och det här då, då får jag bestämma vilken punkt som är punkt 2 och vilken är punkt 1. Och jag bestämmer att det där är vår 2 och det där är vår punkt 1. Så har jag y-värdet i punkten 2 som är 0 minus y-värdet i punkten 1 som är 5. Sen x-värdet i punkten 2 som är 3 minus a minus x-värdet i punkten 1 som är 3. Och det här blir tre femtedelar. Så. Så 0 minus 5 det är minus 5. Och här då har jag 3 minus a minus 3. 3 och 3 minus 3 tar ut varandra. Så här har jag minus a. Och här har jag då lika med 3 genom 5. Sedan så ser jag här då att jag har ett negativt tal delat med ett negativt tal. Och den här kvoten då blir positiv. Så jag kan skriva det här som 5 delat med a är lika med 3 genom 5, sådär. Och sen multiplicera med a på båda sidor så får jag att 5 är lika med 3a genom 5. Och här då så får jag sen multiplicera med 5 på båda sidor för målet är ju att få a ett ensamt här. Så då får jag 5 gånger 5 som är 25 och det här är lika med 3 stycken a. Och sedan så tar jag och dividerar båda sidorna med 3 så får jag 25 genom 3 är lika med a. Så a är 25 tredjedelars a.